avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna, svar på interpellation 297 av Lars Bäckman, Moderaterna, angående extra tjänster. Och då går ordet först till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, Lars Bäckman har frågat mig hur jag kan förtydliga intentionen med åtgärden extra tjänster, om jag har gjort någon mer ingående analys av de samhällsekonomiska vinsterna och andra fördelar med extra tjänsterna i relation till kostnaden för åtgärden, och hur jag i så fall ser på åtgärdens resultat och betydelse hittills, samt om jag avser att vidta några förändringar av insatsen extra tjänster inför 2021 för att öka andelen som lämnar åtgärden till en icke-subventionerad anställning. Arbete är den viktigaste förutsättningen för egen försörjning och etablering i samhället. Forskning visar att subventionerade anställningar är effektiva insatser för att få personer med svagare förankring på arbetsmarknaden i arbete. Andelen som får ett arbete efter avslutad insats varierar mellan olika subventionerade anställningar. Detta beror bland annat på målgruppen för stöden, arbetsgivarna som får stödet och hur Arbetsförmedlingen arbetar med stöden. Extra tjänster riktar sig till de som står längst ifrån arbetsmarknaden och som därmed bedöms ha störst behov av en subvention. För den som har en extra tjänst kan möjligheten att få ett arbete öka direkt eller successivt i möjlig kombination med andra subventionerade anställningar eller insatser. Sysselsättningsgraden för utrikesfödda kvinnor är högre i Sverige än genomsnittet inom EU, men nivån är fortfarande för låg. Regeringen anser att arbetsmarknadspolitiken ska bidra till jämställdhet och motverka en könsuppdelad arbetsmarknad. Extra tjänster har bidragit till en jämnare könsfördelning i de subventionerade anställningarna. Extra tjänster kan skapa arbetstillfällen och kan öka chansen till arbete, inte minst för utrikesfödda kvinnor som är en grupp som har särskilt svag ställning på arbetsmarknaden. Extra tjänster fungerar också som en väg in i viktiga välfärdsyrken där det idag råder brist på arbetskraft. En följd av att en individ får en subventionerad anställning i syfte att stärka sin ställning på arbetsmarknaden är att individens eventuella behov av ekonomiskt bistånd från kommunen minskar. Som arbetsmarknadsminister kommenterar jag inte tillämpningen av regelverk eller myndigheters agerande i enskilda fall. Det är en fråga för myndigheter och domstolar. Myndigheterna är fristående från regeringen och bedriver sin verksamhet självständigt. Antalet långtidsarbetslösa har ökat, vilket medför ett behov av insatser för de som har varit utan arbete under en lång tid eller för nyanlända som saknar förutsättningarna att få arbete utan omfattande stöd. Extra tjänster fyller ett sådant syfte. Dessa insatser ska riktas till de som står längst ifrån arbetsmarknaden och har samhällsekonomiskt rimliga volymer. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Den här interpellationen handlar om en av regeringens, kanske en av Sveriges mest misslyckade arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Det som kallas extra tjänster. Och för den som ser den här interpellationsdebatten så kan vi påminna om vad det är. Det är 100% subventionerade anställningar, primärt riktade mot offentlig sektor. Det är en ersättning som utgår med 20 000 kronor i månaden. Och enligt riksdagens utredningstjänst, mellan 2016 till 2019, hur många var det då som övergick från en extra tjänst till en osubventionerad anställning? Jo, det var alltså ungefär 6%. 6%. 94% gjorde det inte. Kostnaden då, och det har ju då en professor räknat ut och redovisat på Svenska Dagbladets debattsida, blir alltså 7 miljoner kronor per jobb. 7 miljoner kronor per jobb. Det är alltså ett fundamentalt misslyckande. Om det är en arbetsmarknadspolitisk åtgärd vill säga. Om åtgärden har andra syften, och statsrådet antyder ju det i sitt svar, att personerna går från ett försörjningsstöd till en statlig kostnad. Ja, det är klart, då kan du ju ha ett annat syfte. Och så säger då man hemma i min valkrets i Gävleborg. Partikollegan till arbetsmarknadsministern hymlade inte i en kommunfullmäktige debatt som jag och KSO hade, kommunstyrelsens ordförande, där hon sa rent ut: ja, men Lars Bäckman, om vi inte hade extra tjänster så skulle ju kostnaden öka med 30 miljoner kronor per år i försörjningsstöd. Jag tycker inte att man ska ha pysselsättningsåtgärder
där man ska, syftet är att flytta folk från försörjningsstöd. Utan jag tycker att arbetsmarknadspolitiska åtgärder ska naturligtvis vara just arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Det vill säga, man måste bedriva en verksamhet som innebär att folk kommer i jobb. Och fru talman, man kan ju spekulera om varför funkar extratjänster så dåligt. Ja, min teori är att när Sandvikens kommun nu har 450 personer i extratjänst i kommunen, i Sandvikens kommun har man 450 personer extra tjänst. Det innebär ju att man har ju naturligtvis inte budgeterat för 450 personer extra i kommunal tjänst. Utan när extra tjänsten tar slut, oavsett om det är äldreomsorgen eller förskolan någon annanstans, ja då upphör ju också anställningen. Motför, om man hade använt dessa miljarder, vi vet ju att extra tjänsterna fram till 2023 kommer att kosta ungefär 10 miljarder. I år har man ökat anslaget med 0,5 miljard. Då skulle man naturligtvis gjort en alternativanvändning för det. Hemma i min valkrets så hade man något som heter gästriklärling. Där man hade personer som var ganska långt bort från arbetsmarknaden. Som fick vara ute hos små privata företag. Man fick visa vad man kunde. Man kanske till och med lärde sig svenska på jobbet. Och där var det motsatt effekt. Det var ungefär 90, jag tror till och med 95% när det var som bäst. Så fick man då komma ut på arbetsplatsen. Man fick visa vad man kunde. Och man fick jobb. Och man hade ju önskat att när man har en åtgärd där 94% inte går vidare till jobb, att regeringen då skulle fundera på det funkar inte det här som vi tänkte. Om det är en arbetsmarknadspolitisk åtgärd, då kanske man skulle ha skruvat om systemen och gjort ett betydligt effektivare system. Jag är inte emot subventionerade anställningar, tvärtom. Jag tror att det kan vara väldigt bra att få visa fötterna. Men uppenbarligen funkar ju inte extra tjänster mot offentlig sektor. Därför att personerna får inte jobb. Jag har ställt frågan. Och jag skulle gärna vilja ha ett svar. Kan ministern förtydliga intentionen med åtgärder extra tjänster? Och vad för samhällsekonomisk vinst och fördelar ser statsrådet med åtgärden extra tjänst? Eftersom 94% då inte går vidare till ett osubventionerat jobb. Tack fru talman. Tack för det, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack fru talman och tack Lars Bäckman för interpellationen. Först av allt så tror jag att det är viktigt att vi får konstatera att coronapandemin kommer att påverka den svenska arbetsmarknaden under lång tid och flera år framöver. Vi ser att tiden i arbetslöshet blir längre för allt fler människor och i detta läge så måste vi göra allt som står i vår makt för att se till att långtidsarbetslösheten inte biter sig fast på höga nivåer. Arbetslöshet är inte bara ett problem för den som blir av med jobbet utan det är någonting som angår hela samhället. Om vi tillåter långtidsarbetslösheten att bita sig fast så riskerar vi både ökat socialt utanförskap och en försvagning av vår gemensamma välfärd. I budgetpropositionen för 2021 har regeringen därför presenterat kraftfulla åtgärder för att den som blir arbetslös ska få möjlighet till utbildning, omställning och vid behov få stöd att hitta ett nytt arbete. Med budgeten så kommer omfattande satsningar för jobb och omställning. Regeringen presenterade sammanlagt 11 miljarder kronor nästa år till åtgärder för ekonomisk trygghet, stärkt kompetens och förbättrade jobbchanser. 500 miljoner kronor av dessa tillförs till introduktionsjobb och extra tjänster för att skapa fler arbetstillfällen för nyanlända och långtidsarbetslösa som kan stärka deras ställning på arbetsmarknaden. Extra tjänsterna, de riktar sig ju till de som står allra längst ifrån arbetsmarknaden och som därmed bedöms ha allra störst behov av en subvention. Det ökar chansen till arbete för personer som har särskilt svag ställning på arbetsmarknaden. Denna typ av insatser är särskilt viktiga nu i en tid då arbetslösheten och långtidsarbetslösheten ökar. Tack fru talman. Tack så mycket Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Låt oss repetera igen då. Mellan 2016 och 2019 då hade vi ingen pandemi. Enligt riksdagens utredningstjänst är alltså 6% som går till en osubventionerad anställning efter 90 dagar. 6%. Kostnaden för att skapa de här jobben är alltså 7 miljoner kronor per jobb. Och det är inga småpengar fru talman. Vi pratar om 10 miljarder som regeringen tänker använda till extra tjänster. Och man tillför, precis som statsrådet sa, 0,5 miljard till. Om man har en sån misslyckad reform eller aktivitet, då vore det ju rimligt att utvärdera den. Det vore rimligt att överväga, vi får inte det resultat vi vill ha.
Om det inte är så att syftet är att flytta kostnaden för försörjningsstödet till staten, då kan man fortfarande ifrågasätta om det är en lämplig åtgärd. Och det allvarliga, det är inte bara kostnaden för skattebetalarna. Det allvarligaste är ju för individen. Individen som naturligtvis blir inlåst i ett system. Individen som slutar söka jobb. För jag är helt säker på, jag har mött personer i extratjänst. De gör naturligtvis en värdefull insats. Och tycker att de gör en värdefull insats. Det är en väldigt schysst ersättning med 20 000 kronor i månaden. Men problemet är ju, i Sandvikens fall till exempel, man har inte budgeterat för 450 personer till. För vore det så att Sandvikens kommun har behov av 450 anställda till, då kräver jag faktiskt att Sandvikens kommun ska budgetera för det och anställa personerna på riktiga jobb, osubventionerade anställningar. Nästa problem i det här är att det blir en spridningseffekt. Vi ser i Malmö där man säger upp privata entreprenörer och man tänker sätta personer i extra tjänst och utföra det jobbet istället. Vi kan se samma sak i Ockelbo som hände nyligen. Man säger upp den privata entreprenören som sköter markskötsel och parkskötsel i Ockelbo. Och man tänker ersätta det sannolikt med extra tjänster. Det blir alltså direkt undanträngningseffekter av friska, välmående företag som ska ersättas av den här åtgärden. Som då tyvärr har ett väldigt, väldigt låg effekt helt enkelt. Sen kan man, och det är det här jag säger då, att då borde man kanske tänka nytt och tänka annorlunda. Jag vill repetera och säga att jag alltså inte är emot subventionerade anställningar. Jag tycker det är en utmärkt åtgärd för att folk ska få visa vad man kan. Men då kanske det är så att man skulle ställa om hela systemet och rikta sig mot de små och medelstora företag som faktiskt kan anställa, som kan budgetera. Och där skulle jag vilja fråga arbetsmarknadsministern, givet då, precis som arbetsmarknadsministern beskriver, vi har en pandemi, vi riskerar massarbetslöshet och just därför är det så viktigt att om man använder 10,5 miljard att man har åtgärder som verkligen ger effekt och som gör att om Lars Beckman har en arbetsmarknadspolitisk åtgärd att jag har en chans att få ett jobb på den arbetsplats jag är. För jag tror inte varken jag eller statsrådet tror att Sandviken kan budgetera 450 personer att få en fast anställning i Sandvikens kommun. Och då har ju individen slösat bort den tiden man var på en extra tjänst istället för att ha möjlighet att få ett jobb som är en osubventionerad anställning. Så min fråga kvarstår. Givet det väldigt, väldigt låga utfallet av personer som går till osubventionerade anställningar, vilken samhällsekonomisk analys har ministern gjort? Eller är ministern nöjd med ett utfall av 6%? Det blir ju konsekvensen av att man inte gör någonting. Att man är nöjd att använda 10 miljarder, att få 6% i osubventionerad anställning, det varje osubventionerad anställning kostar 7 miljoner. Är det en rimlig användning av pengarna? Tack, fru talman. Tack för det, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, vi har ju ett antal olika arbetsmarknadspolitiska åtgärder som också är skräddarsydda kan man säga till olika målgrupper. Och det är klart att om du har en arbetsmarknadspolitisk insats som riktar sig till de som står allra längst ifrån arbetsmarknaden så är det inte konstigt att resultatet i, när du räknar övergång direkt till annat arbete är lägre än för till exempel arbetsmarknadsutbildningar där man samverkar mellan arbetsgivare och fackföreningar till specifika bristyrken där man har så att säga, brist på arbetskraft och direkt behöver anställa. Jag skulle vilja citera han som är chef för arbetsmarknadssektionen på Sveriges kommuner och regioner, SKR, Roy Melkert, som säger att det finns också många fördelar med extratjänsterna, både för kommunen och för de enskilda individerna. Jag citerar, för personer som står långt från arbetsmarknaden, inte minst utrikesfödda kvinnor, har extratjänsterna varit ett bra sätt att få in en fot i arbetslivet. Och för kommunerna har det varit ett led i den strategiska kompetensförsörjningen, en möjlighet att få in folk i vård och omsorg, slutcitat. Självklart är inte jag nöjd. Jag vill ju se till att människor får ett stöd och att man snabbt kommer in i utbildning eller arbete. Och det är därför det är så viktigt det arbete som regeringen också bedriver med att reformera Arbetsförmedlingen, med att utveckla arbetsmarknadspolitiken. Och det jag ser är ju också att allt fler ser möjligheter med extratjänster. Det finns ju partivänner till Lars Beckman som verkligen hyllar extratjänsterna och som ser att genom att ge en möjlighet
till exempel en utrikesfödd kvinna som får möjlighet att skriva in på arbetsmarknaden, och sen kan man fylla på med en utbildning till exempel till vårdbiträde, så kan man alltså på det sättet också skapa jobb och lösa en del brister som finns på arbetskraft idag. Så fru talman, för regeringen så är det självklart att kvinnor och män ska ha lika villkor och förutsättningar till delaktighet och etablering i arbetslivet och i samhällslivet. Och Arbetsförmedlingen har här ett väldigt viktigt uppdrag att få både kvinnor och män i arbete och att bidra till de här jämställdhetspolitiska målen. Jag kan säga också att i december 2020 då hade 10 983 personer en extra tjänst. 63% var kvinnor, att jämföra med 39% i introduktionsjobb och 33% i nystartsjobb. Så extra tjänster bidrar till en jämnare könsfördelning i de subventionerade anställningarna. För personer som står långt ifrån arbetsmarknaden, inte minst för utrikesfödda kvinnor, så är extra tjänster ett bra sätt att få in en fot i arbetslivet. Tack, fru talman. Tack så mycket, Lars Bäckman, Moderaterna. Slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Jag är förvånad att statsrådet anser att en åtgärd, det är 94%, där syftet med åtgärden misslyckas till 94%. Däremot så delar jag din uppfattning. Förlåt, jag meddelar statsrådets uppfattning att det finns kommunpolitiker som är väldigt nöjd. Till exempel statsrådets partivän i Gävle som inte hymlar med och säger att extra tjänster handlar om att flytta bort folk från försörjningsstödet. Och det beror naturligtvis på att staten har tagit en springnota. Det beror naturligtvis på att vi har haft väldigt många utrikesfödda som har kommit till Sverige på kort tid och inte etablerat sig på arbetsmarknaden, utan då måste man försöka lösa ekonomin i kommunen på något sätt. Och det är därför naturligtvis Sandviken har 450 personer i extra tjänster. Det är därför Gävle har byggt ut extra tjänsterna väldigt kraftigt. Problemet för individen, fru talman, det är alltså att varje dag i extra tjänst är en förlorad dag om syftet är att man ska få ett jobb. Hade jag varit hos Nisses plåtslageri och fått visa upp vad jag kunde, då hade jag haft en chans att få ett jobb. Men Sandvikens kommun har naturligtvis inte budgeterat för att öka antalet anställda med 450 till. Och det är därför extra tjänster inte fungerar. Därför att du får inte stanna kvar på jobbet när den här åtgärden avslutas. Och som sagt var, det är ett stort antal kommunalråd som försöker få sin ekonomi gå ihop. Och då är man naturligtvis nöjd med att staten tar över kostnaden. Men det är samma sekund som den här subventionen upphör, så kommer ju personen då med stor sannolikhet tillbaka till försörjningsstödet. Och det är dåligt för individen, det är dåligt för samhället, och alla är vi ju skattebetalare oavsett om det är kommun eller stat som betalar. Min fråga till statsrådet igen är alltså, avser statsrådet att försöka förändra extra tjänster och förbättra åtgärden extra tjänster där ni använder 10,5 miljard för att försöka få en åtgärd som faktiskt leder till fler osubventionerade anställningar efter avslutad åtgärd? Tack. Tack, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Ja, att få möjlighet till en extra tjänst, det ger ju för väldigt många, inte minst utrikesfödda kvinnor, en möjlighet till arbetslivserfarenhet i Sverige. Att få sin första rad på sitt CV. Och kan på det sättet vara också viktigt för att kunna kliva in i en utbildning eller på sikt få ett arbete. Antingen direkt eller successivt. 2021 så satsar regeringen 500 miljoner till introduktionsjobb och extra tjänster för nyanlända och långtidsarbetslösa för att stärka deras ställning på arbetsmarknaden. Det här är bara ett av väldigt många verktyg som Arbetsförmedlingen har i sin verktygslåda. Vi lägger fram en historiskt kraftfull budget med satsningar på över 100 miljarder kronor. Och sammantaget så beräknas budgeten med bland annat investeringar i klimatomställning och välfärd skapa runt 75 000 nya jobb. Och med budgeten så är det inte bara de här 500 miljonerna som jag nämnde till introduktionsjobb och extra tjänster, utan här ligger också förstärkningar i A-kassan som förlängs till 2022 så att fler omfattas av en ekonomisk trygghet. Här ligger en miljard till Arbetsförmedlingen för att hantera att fler blir arbetslösa och för att säkerställa lokal närvaro i hela landet. Här ligger en miljard till matchningstjänster så att den som behöver få stöd för att hitta ett jobb eller börja studera får rätt stöd. Och här ligger också bland annat 772 miljoner till arbetsmarknadsutbildningar för att stärka arbetssökande genom yrkesutbildningar och lösa bristyrken.
Mer behöver säkerligen göras, så jag utesluter inte fler insatser. Vi ska komma ihåg att vi just nu har den allvarligaste krisen på svensk arbetsmarknad i modern tid. Och då behöver vi som är ansvariga politiker se till att göra vårt yttersta för att ge människor rätt stöd. Tack, fru talman. Och tack för det. Och därmed var debatten med interpellation 297 av Lars Bäckman, Moderaterna, angående extra tjänster.